Jag sitter och funderar på himlen. Det är ett ganska slarvigt uttryck, men alla får ju någonting extraordinärt att se inom sig själv när de pratar om himlen. Och man fantiserar och föreställer sig på olika vis. Människor tycker, en del tycker det är jätteoverkligt och skäms för sina barnsligaste fantasier. Och andra låter bli att tänka på det helt, för de blir bara rasande och känner att det är ingen mening med det här. Och så finns det de som har lite egna idéer och fantasier och upplevelser som faktiskt stämmer rätt väl med de andras verklighet också. Om jag ska svara på frågan vad himlen egentligen är för mig, om man bortser från allting vad religioner redan har hittat på och skapat, med gyllene troner där man alltid strävar efter att få sitta på översta hyllan, säger anden här som står bredvid mig. Översta hyllan, ja. Så är det faktiskt så här. Det enda svar jag vet, och det är sant för alla, det är att himlen är en extremt jämställd och extremt högteknologisk virtuell plats i centrum för upplevelsen av alla våra hjärtan. När vi dör, förr eller senare hamnar vi där. Allting utgår från den här, ska vi säga, extraordinära världen. Eller extraordinära upplevelsen. Himlen är allt liv i alla universum och all natur är vår eviga teknologi. I ett enda samlat liv. Livet är vår eviga teater och våra roller är dess mystik. Våra kroppar är de instrument varmed livet komponerar sin musik och skapar mening till alla våra liv. Det gör vi genom att spela lite på vår fantasi, kanalisera, tala med andar och låta fint. Skulle inte det vara ett meningsfullt liv? Skulle det här som jag lever vara ett mindervärdigt liv? Nej, det är inte det. Alla varelser i arternas träd evolverar i en och samma tanke på Gud som vi alla är. Och om vi tänker oss ljust, utan kemiska vibrationer som gav oss alla kroppens ljud, skulle vi aldrig känna oss det minsta kul. Livet är en evig mental spiral och DNA var ordet som gav oss det första och dess enda mening. Det vill säga alla varelser, basiller, getingar, humlor, möss, envisa löss, krigiska soldater, har alla en mening med sina liv. Soldater, ja. Om vi föreställer oss världssjälens immunförsvar, var hittar vi då alla antikroppar i världssjälen? Jo, där har vi rättsväsende, vi har försvaren, krigsmakten. Det låter väldigt osunt, säger någon. Men utplåna era immunförsvar, era kroppar, så får ni se hur länge ni lever. Evig fred är också en slags utopisk filosofi. En fantasi. För absolut frid, det upplever vi ibland när vi kopplar av i naturen till exempel. Då upplever vi ju faktiskt absolut frid. Eller ligger och kopplar av på sängen eller mediterar. Kroppen är ju så utvilad som den kan bli. Eller hur? Fel, fel, fel. Kroppen är i konstant krig. Men i ett rimligt krig och i balans med världen så känns inte de krigen särskilt farliga för oss. Även jorden och världssjälet, himlakroppen och sen världssjälen, kommer uppnå balans. Total jämställdhet, nästintill. I och för sig bara teoretiskt tänkt, men vi kommer inte att gnälla på varandra. När vi i framtiden upplever att vi är väldigt jämställda. Vi kommer inte ha anledning att vara särskilt avsjuka på varandra. Vi kommer bara att vilja hjälpa till där vi vet att det är meningsfullt att göra det. Och vi kommer alltid att få hjälp tillbaks.
här är framtiden. Högteknologiens tid. Och då vet vi ju det med alla varelser. Det är ju vuxna, de äldre människorna som sitter där med hela sin livsvisdom. De sitter där och vet allting, förstår allting. Visserligen så förstår de sig kanske inte på allt nytt som kommer, men de har tillräckligt mycket kunskap för att förstå att ja, det där är nog skitsmarta ungar, men ni har inte sett vad som händer sen. Det här vet man. Det här är vetskap som äldre män och kvinnor förstår sig på mycket bättre än unga tål. Och då är det faktiskt så här. Vi pratar gärna om de äldste i urtiden. Brukar ni prata om de äldste barnen till exempel? Det här är värt att vända på. Det är ett begrepp som man bedrar sig på. Vänd gärna på begreppen lite grann. Ni går ju aldrig och säger, jag ska fråga den äldste vise i familjen. Och så går ni och frågar spädbarnet. Hur ska vi göra nu? Vi har inga pengar till mat. Nej. Och det är likadant med världssjälen. Vi levde ju inte i balans förr. Ens en gång. Men vi gör det i framtiden. Och då har vi faktiskt en framtid med män och kvinnor och en världssjäl som faktiskt har livserfarenhet. Och de har ett minne av all tid jorden vet. Himlen klarar sig inte utan sin planet. Den klarar sig inte utan jordens högteknologiska framtid. Himlen är ju faktiskt den vi är. Avbilden är ju vår värld. Och även våran värld är virtuell. Vi kan se den på olika sätt. Men den är även virtuell. Den är redan skapad, fantiserad och klar. Med några förändringar så blir allting så jäkla bra, säger han den här bredvid mig. Men det här är vad vi bör förstå om oss själva idag. Man ska inte gå och hämta de ursprungliga visdomarna till sitt eget sätt att förstå någonting andligt idag. Man ska förstå all tid som är i nuet. Nuet är ju faktiskt portalen till all tid vi är här och nu, just nu. Och nuet består ju visserligen för de flesta bara av all tid som angår dem själva just nu. Det vill säga där man har omkring sig, så långt ögat kan nå. Så långt kan jag orka med att förstå, säger någon här bredvid mig också. Men vi kan även förstå all tid inom, genom, omkring oss. Och då är det faktiskt lättare att lita på att framtiden förstår vad den skapade en gång. Den har varit med och växt upp. Och det finns också andra färdiga världar. Minnen av det vi var. Vi kan faktiskt färdas i tider genom att vi minns fram och tillbaks. Det finns ju också aspekter av våra liv i tankens värld där vi faktiskt zappar fram och tillbaks. Tidlöst, utan avstånd även idag. Annars skulle inte ett medie kunna kanalisera och förstå någonting omkring sig själv heller. Ty avstånden skulle ju skilja oss åt när vi lever även i tiden. Så säger anden bredvid mig. Vi är flera stycken här. Ja, det var några av mina tankar som har dykt upp här idag. Just nu sitter jag på min heliga sångplats. Den plats som jag har inte varit här på länge. Men sångplats, det betyder inte att jag sitter och sjunger. Det sitter andra andar här och gör, säger de. Ja, det är faktiskt sant. Det är inte så att det dyker upp några, ska vi säga, schamaner här idag som sitter och sjunger och låter skitsnyggt som indianer eller någonting. Men jag har även varit med om att imamer har varit här och tagit ton. Men här sitter en dräng och håller låda för sig själv, säger hon. Den piga som står bredvid mig. Då är jag väl en dränga pojk, säger hon. Pojk. Jag går med på det. Jag älskar att inte vara äldst egentligen. Men här sitter jag och lyssnar.
på musiken som anden sjunger genom mig själv också ibland. Det går faktiskt att förstå någonting tillsammans med andar mycket lättare än vad människor vågar förstå. Alla andar tänker också Guds tankar, och det är Guds tankar som änglar vågar påstå att de själva har varit just då. Det är nämligen änglars väsen att vara Guds eller universums tanke. Något annat har de inte att vara. Och finns det inga andar och minnen kvar, ja då kan inte Gud tänka och se hur det var. Vi har glömt bort oss, Claes. Hjälp oss tillbaks. Vi har tappat tråden här i dig. Det gör inget, säger jag. Man behöver inte vara så jävla seriös jämt. Livet ska vara njutning också. Kram på er allihop. Och ha det så bra. Det här blir en perfekt dag.